Hej och välkomna. Inrikesminister Mikael Damberg fördömer demonstrationen igår i Stockholm mot coronarestriktionerna. Och nu riskerar arrangören ett vite på 20 000 kronor för brott mot den nya pandemilagen. Gårdagens demonstration på Medborgarplatsen i Stockholm samlade enligt polisen 600 personer. Och eftersom pandemilagen förbjuder fler än 8 personer i en allmän sammankomst så gjorde polisen flera försök att upplösa manifestationen. Men demonstranterna fortsatte mot Kungsträdgården i centrala Stockholm. Vad säger du om gårdagens demonstration i Stockholm? Men totalt respektlöst att samlas till en sån demonstration nu när Sverige är på väg in i kanske en tredje våg, när sjukvårdspersonalen har jobbat ett år och dessutom de här kravallliknande scenerna att man angrep polis, det är fullständigt oacceptabelt. Runt 50 personer kördes bort i bussar. En person greps misstänkt för blåljussabotage, ytterligare en för våldsamt upplopp. Men ingen är för tillfället frihetsberövad, men flera personer är misstänkta för brott. 6 poliser skadades under demonstrationen. En av dem fördes till sjukhus för vård och kontroll men har nu lämnat sjukhuset. Länsstyrelsen i Stockholm vill att arrangören döms till 20 000 kronor i vite enligt pandemilagen. Det vi nu ska göra är att vi ska begära att det här vitet utdöms. Och det är förvaltningsrätten som gör den prövningen. Länsstyrelsen i Stockholm är den första myndigheten som prövar det här inom ramen för pandemilagstiftningen. Är det dags att börja bötfälla personer som bryter mot pandemilagen? Ja, men det är rimligt. Om man bryter mot regler så ska det få konsekvenser. Sen är det absolut viktigaste att vi tänker själva. Att människor förstår att vi har ett ansvar för varandra. Men nu drar vi till lokalen.